Ja, det var den där varje tjej som kom. Hej! Hej! Oj, oj, oj. Vem har vi framför oss? Här är Sherif, Sheriffen. Jag är 36 år gammal. Okay. Kommer från Egypten och Libanon. Vad tänkte du bjuda på idag? Blir det någon show? Idag jag tänkte jag ska pop först. Mm. Så jag tänkte sjunga For the Weekend in the Night. Skitbra, vi kör igång. Ja. Okay. All along she was living in a world without an end or beginning. Baby girl was living life for the feeling. Bra. I don't mind. Whoa! With all the wrongs she committed, she was numb and she was so codependent. She was young and all she had was a city. I don't mind. And I know that she's capable of anything. It's reverting. But when you wake up, she's always gone. In the night she hears him calling. In the night she's dancing to relieve the pain. Förlåt. Det är refrängen, det är svår refrängen. Jag bara hostar bara tänka på det. Har du ingen annan låt? Jo, kan jag köra min egen? Ja. I'm telling you, don't you break my heart, 'cause I'm never ever gonna be the same again. I'm telling you, so you better stop, 'cause I'm not the kind of, 'cause I'm not the kind of kid that gonna play your games. All day you were playing in the shadows of the light, destroying all my dreams, you never care. Someday you're gonna be alone in the dark. You'll tear your head, but you won't find me there. I'm telling you, don't you break my heart, 'cause I'm never ever gonna be the same again. Jag kommer att om jag röstar, jag är jätteledsen, jag säger nej. Ja, det blir nej. Tack så mycket, jag respekterar. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, nästa gång. Tack. Hej.